Hello boys and girls. Jag hade tänkt att vi skulle göra en till ritvideo. För det var ett tag sedan nu. Så vi sätter igång helt enkelt. Hello guys. Jag har inte gjort någon detaljerad video på det här. Hur jag gör den här, för att batteriet var jättekeft under hela videon. Så ni får helt enkelt bara titta igenom hur jag gör med vissa grejer. Så nästa gång jag gör en ritvideo så kommer jag vara lite mer detaljerad och visa lite mer bild eller stegvis hur jag gör mina teckningar. Så ursäkta ifall den här videon blev ganska kort och oförståelig. Jag ska bara börja med att säga att varje gång jag ritar så har jag använt mig av en mall. Alltså en mall i början, alltså en mall att förhålla mig till helt enkelt. Och den här gången så har jag använt mig av den här bilden. Den första poseringen på den här bilden har jag använt mig av. Och det är lättast att göra så när man inte har så bra fantasi. Bara gå efter någon annans, liksom, bara gå efter grunden. Och sen så får man hitta på liksom, det yttre helt själv. Och resten vet ni redan. Jag har berättat det mesta jag kan i de andras videorna, så redan videosarna som jag gjort när jag ritat. Men ja, enjoy this video. Ni kan även hitta mina... Numera har jag skaffat mig ett DeviantArt account. Så ni kan titta på mina bilder som jag har ritat där. Och ni kan även köpa... Tror det funkar så? Jag vet inte, jag har inte kollat det där. Men jag ska fixa så att det går att köpa liksom posters och grejer på de här ritningarna som jag gjort. Om ni nu skulle vilja ha det. Så finns det på DeviantArt. Och i slutet av videon så står mitt användarnamn av DeviantArt. Så keep watching. Så får ni ha det så bra. Så hörs vi snart igen. Hej då, vi ses här. Jag får väg och natt.